Nästa. Lösekohonerna, lite mer komplicerad än den som vi hade innan. Men den här klarar vi också. Okay, så vi har ju x, och därmed x är ju 2x. Så 3 med 4 är lika med 22. Jag vill inte ha negativ 4 och 2 där, men jag börjar med negativ 4. Så jag har 2x, så 3 med 4, addera med 4. Ska göra den till 0. Så gör jag också till höger, i höger led. Så det är ju 0. Så har vi 2x är lika med 26. Dividera med 2, dividera med 2, så har vi x är lika med 13. Ska vi göra en prövning, så vi har 13, addera med 13, så 3 med 4 är det lika med 22 då. Så är 26 och 3 med 4 är det lika med 22. Så det här är rätt. Nästa. Vi har ju 5x och 3 med 3, 2x så blir det 3x. Addera med 1 är lika med 61. Så jag vill inte ha 1 där, jag vill inte ha 3, men jag börjar med 1 genom att subtrahera 1 till båda led. Så 3x, addera med 1, subtrahera med 1 är lika med 61, subtrahera med 1. Så den här är 0. Så har vi 3x är lika med 61. Vi dividerar båda led med 3. Så har vi x är lika med 61 genom 3. Vi ska se om det funkar. Så vi har 5 genom 63, 61 genom... Nej, oj. Jag har gjort fel här, ser jag nu. Det är ju 60. Okej. Nu ser jag att jag har gjort fel. Jag missade den ettan där. Då är det... x är lika med 20. Vi gör en prövning. Så vi har 5 multiplicerat med 20. Så tar vi 2 multiplicerat med 20. Addera med 1 är lika med 61 då. Där är vi 100. Subtraherar med 40. Addera med 1 är lika med 61. Det vet vi redan att det är 61. Så den här är rätt. Vi fortsätter. Här, C. Så vi har 3x, subtraherar med x, alltså 1x betyder det, så har vi 2x är lika med 18. Den här är inte så svår. Vi dividerar direkt med 2, så får vi x är lika med 9. Ska vi göra en prövning? 3 multiplicerar med 9, subtraherar med 9 är lika med 18. 27 subtraherar med 7, med 9 är lika med 18, så 18 är lika med 18. Det är en 9 där. D. Ja, den här är rätt då. D. Så en halv x, är där med en halv x, då blir det en hel x. Det är vi klart. Jag behöver inte göra en prövning, men om ni vill så gör jag det då. Multiplicera med 6, addera med 0,5, multiplicera med 6. Så har vi 6 är lika med 3, addera med 3. Då är det x är lika med 6.